Känner du till förmögenheten eller är du så här, de flesta tror att jag har 1000 diamanter typ. Det är lite kul. Ja. Hur mycket har du då? Har du as mycket? 5000. 5000. Fast Pontus, alltså Liberty, han har över 1000 nu. Ofta? Ja. What? Försöker han tävla mot dig? Jag hoppas inte det. Men vart lagrar du den diamanten? Jag frågar åt en kompis alltså, det är... Vad, jag lagar min diamant? Ja, gissa. Nej, jag har den i en kista så alla kan sno den. Ja, men kastar du ner en sån? Att man, nu kan man komma till det där huset med två sandblock i om man vill. Ja, det kunde man inne med. Nej. Jo, eller? Inte hoppa. Oh, fan, det kunde man ju. Det var ju rail här inne också. Ja. Ja, du menar bara att man skulle kunna hoppa på taket? Ja, railen var på exakt samma ställe innan. Det var till och med lättare att komma dit då, för det var glas på sidan också. Fan. Varför har jag aldrig hoppat i mitt favorithus för? För jag bor där. Kan det ens vara ditt favorithus? Det var ett hus med två block av sand. Ja, men det är... Jag ska in och kolla. Jag får inte klara det. Två sandlock. Ja. Två sandlock. Ja. Jag vet inte, jag på sönder ett block. Nej, fattat sönder ut i huvudet. Låt sanden vara, den. Okej, vad gör sanden här? Du rör inte sanden. Sanden har varit där i 100 år. Och den har aldrig någonsin blivit tagen bort på typ 3,5 år. Fatta om någon tar bort... Det var Andreas. Och så hade han två block som han ville bli av med. Och så bara placerade han ut dem. Så han inte ta bort dem. Ja, och sen dess har det blivit en legend. Ja. Vad är det för hus? Det är så jävla litet. Det är lite mysigt ändå. Det har lite våningar och sånt där. Det har en våning och det är lika litet som undervåning. Alltså det är så här, det minsta huset i världen verkligen. Det kan inte bli mindre. Jo, det är mindre. Men huset har ju alltid i alla fall, Marcus. En crafting table. Ja. Mjukt golv. Skönt att gå här inne. Det är bara yttergolvet som sjunker in. Och två sandblock. Det är allting ett hus behöver. Ja, men det är en sandsoffa. Man kan ju, det är skönt att sitta här med röven. Nej. Det var någon som har haft skorna på sig när man gått in här, så det bara läckt ut sand. Och här så har den fina vägen också blivit ull. Den här fina vägen. Ja, så kommer vi här bara, köpcentret. Wow, det är helt nytt. Ingen inredning alls. Helt tomt. Helt ombyggt. Helt tomt. Det känns så fräscht. Det känns som det är helt nytt nu liksom. Ja. Fast det är fortfarande så här, den fula tankesättet av Marcus Nyman 2011. Tankesättet? Ja, det här var mitt tankesätt 2011. Det var så här, ja, trappor så här, mitt i en restaurang, det är bra och fint. Och sen väg i mitten av trapporna, det är det finaste man kan göra. Men sånt här gillar jag. Såna här idéer tycker jag om. Jag hatar sånt nu. Och det här, liksom, ja, vi har två rum bredvid här. Men det ena rummet ska vara ett blockhus. Ja, det där är också skumt. Och det ena rummet ska vara på det här sättet. Det tankesättet jag hade då var så här: vi gör ett rum här, gör vi klart det rummet, och sen ska vi göra ett till rum. Ja, men då sätter vi en fyrkant bredvid. Det var liksom det. Det behövde inte liksom vara marginerat eller någonting, eller marinerat, men, ja. Det var bara tvungen att vara två fyrkanter bredvid varandra. Och det här, vad är det här liksom? Fint tak. Den här gången du sa, okay. Ja, här så här bara, vad fint. Kommer det bli 2x2? Typ här borta liksom bara, okej, här kan man stå. Ja, och det är det enda utrymmet som liksom så här går emellan de här byggnaderna. Det var ett utrymme där. Där kan Danne stå. Vi lägger han där. Ja. Ja. Ja, fan, han gräver ju igenom. Så här är ett block ner. Men det tog inte slut. Jag vet, men för bottenvården finns inte det rummet.
Ja, men det är guld. Vilken guld det är. Ja, kom ner, ni också. Okej. Ja, men vi kan inte gräva samtidigt. Aj! Ja, men nu kom du ner i undervåningen. Tänk förbi där. Olof, tänk förbi där. Så, bra. Men, guld. Det var så här man griefade förr i tiden. Man bara, oh my god. Oh, du ser värst ut som en god förmögenhet. Så ligger nu. Åh, man ska ju för fan göra en grotta. Och så ska man ha massa sånt där inne. Det känns värsta så här rikedomsgrotta då. Ja, så fan. En god förmögenhet. Det här tycker jag också är kul. Så här, Marcus Nyman 2011. De fönsterna där. Jättestora, fina fönster. Men här ska de vara små i höjd. De är inte ens lika breda. Nej. Det är så det går till. Och det här gäller också. Staket. Men inte längst ute på kanterna. Nej. Inte längst ute på kanterna. Och det här gäller också. Här är ett fönster. Men inte på den här sidan. Nej, det är på den sidan där fönstret. Men inte på den här sidan. Ja. Om man går ut här. Allt är skevt som fan. Det är bara att ingen tänker på det. Det är fönstret som är glas. Det är ett fönster. Men det ska inte vara där. Nej, just det. Det var där det inte var förut sedan. Men det är tillagt nu. Varför då? Det är ett fönster. Fönstret är rätt ut. Alltså längst ut i hörnet. Här kommer Pippi långs. Skjula upp, skjula i. Och så säger jag att jag inte får byggnadsherre liksom. Har du byggnadstillstånd? Alltså det här byggdes ju för liksom 3,5 år sedan. Du kan inte säga att du säger att jag inte får bygga här för 3,5 år sedan. Det här lagerstället, det här skulle inte ens vara ett ställe. Det skulle bara liksom, det skulle vara ett förråd. Och sen efter tror jag till och med det skulle tas bort. Det var bara där du ville ha alla kister. Men Marcus Nyman 2011 bara, nej, nu ska vi sätta ett hus här. Mitt i den stora gången. Och här, här har vi ett jättefint runt fönster. Men på den här sidan ska det gå ända till kanterna. Vad fan har du gjort? Men det matchar ju den här shoppen. Ja, det har lite så här fin stil att det är ojämnt alltihop. Det är mer ja, så här, oh, alla affärer är olika liksom. Du försöker hitta så här sätt att liksom... Jag köper dig. Så försöker man alltid göra så fort man har byggt så fult på. Men det är meningen att det ska vara så här. Ja, det var, alltså det var ju meningen. Men det var ju Marcus Nyman 2011. Och här är en plott man kan köpa. Kanske det var 2010. Ja, det var 2010 var det. Var det? Grotta. Ja. Kassavall 1. Här får vi i december. Var det 2010 det är här i december? Ja. Marcus Nyman 2011. Eller 2010 faktiskt fel igen. Ja, kanske. Ey, Danne. Du vill köpa den här ön här borta. Nej. Okej, va? Man kan köpa en hel ö här borta. För att bygga ett skithögt torn där? Ja. Gud vad fult. Jag tänkte bygga ett torn som är så här 265. Nej, vad fan är du i huvudet? Här. Den här ytan. Den är stor. Den är hela ön, den här ön. Ja. Gud, det här landskapet måste fixas till. Jag vet! Det ser så smutsigt ut. Det är så fult. Det är så gammalt och trasigt. Det är så trasigt och fult. Saker har gått sönder av sig själv. Ja, går sönder av sig själv. Jag gillar den dörrfjärden där borta. Det är ju två olika material som folk har försökt gräva. Jag tror till och med det är tre material. Är det? Kanske det är. Nej, det är bara cobblestone och dirt. Ja, det. Du har en liten boost, Loffe. Ja, tack så mycket. Varsågod. Jag lever på zombiekött just nu. Det är inte lätt. Har inte du enderpearls, Danne? Nej. Om jag ska få enderpearls, då måste jag ha god myr. Men alltså, ska vattnet vara djupt eller ska det vara grunt liksom? Eller vad ska det vara? Antagligen ganska djupt. Mm-hmm. Så alltså sådär små öar ska ju försvinna. Den här vet jag inte. Men alltså, det finns många så jättesmå öar som måste försvinna.
Som måste försvinna. Ja, men här kan man ju typ bygga ett hus på den här ön. Ja, det kan vara säkert, men hur fan kommer du hit? Alltså, ingen vill bo på en ö där man inte kan komma dit. Ska vi ha en hel station hit, liksom, från vägen? Kan vi inte ha? Ja. Då blir ön ful. Ja. Det är små sandplättar bara här. Ja. Ja, det är inte sand egentligen, men det är jordplättar. Ja. Vi måste bygga berg där borta, det ska vara ett grön. Mm. Ska jag ha stenberg istället? Eller ja, berg brukar vara sten i sig, men... Nej, vi hade tänkt att ha sandberg. Jag vill fortfarande dela in servern i länder. Dela upp servern i länder? Ja. Är det inte den här länder? Nej, istället för städer menar du, så tar du länder också. Nej, men alltså, de här galaxerna, att vi bygger murar till galaxer liksom. Så, alltså, som kinesiska murar, vet du. Så som jag hade planerat i mitt lilla mysterium. Ja, fan. Danne, du får ta hela kartan och så får du rita ut vart vi borde bygga murar. Och så bygger vi en jättelätt mur. Mm. Som är såhär skitsnabbt. Alltså inte hög alls, utan den ska typ bara vara 10 block högre och sånt där. Ja, det, alltså den behöver inte vara hög. Alltså bara, vi bygger bara en mur, en såhär kinesisk mur runt alla ställen. Ja, liksom. Precis. Och så vet man liksom när man passerar andra galaxer. Ja, men det ser väl så grymt, fan, vi borde göra det. Ett litet mysterium. Tänk att det ligger där borta. Någonstans där borta. Någonstans där borta. Tänkte jag visa en ny grej jag gjort. Ni ser fortfarande likadant här uppe. Jag har mitt sorteringssystem här. Och ni kan direkt tänka att ja, men det är någonting om sorteringssystemet. Vi vet att alla de här fyra kistorna är kopplade till sorteringssystemet. Och den här kistan är också kopplad till sorteringssystemet. Så skulle jag lagt ner det här där till exempel, så kommer det sugas in senare. Och det åker direkt ner här. Jag hade tänkt att förklara lite hur det här fungerar nu. För jag har byggt en till grej här nere, som är hur cool som helst. Så om man går ner hit så ser vi här att vi har alla sorteringsgrejer. Så den flowar igenom här. Den kollar alla de här platserna, vilka den kan åka ner i. Så åker den, är det sten till exempel, åker den ner den här och så vidare. Och lyslampen är här, då betyder att den är nästan full. Eller full. Och just i det här fallet, den här vet jag är full. Den här är antagligen nästan full då. Precis nästan full. Så jag tänkte att jag hade så jävla mycket sten här. Och jag är tvungen att göra bort med det här. Jag hade så lite cleanstone. Det går bara upp till den här kistan. Och den har ju fyra kistor också. Så jag tänkte att jag måste få bort den här stenen innan den fyller över. För att jag hade ända till sista här. Ja, igår hade jag till ända sista här. Så jag tänkte att jag måste bygga en ugn. Så jag tänkte att jag kunde bygga en ugn som grillar jättemycket åt gången. Så jag körde med en synchronized array furnace, skapad av TangoTech. jag orkar inte bygga den här själv. Jag vet inte om jag skulle kunna bygga den själv ens. Jag gillar inte ugnbyggen överhuvudtaget. Så jag tänkte, ja, jag tar en design här och kopplar in den i mitt system. Här behöver du aldrig någonsin stå överhuvudtaget. För att den här ugnen har jag gjort att den kan opereras. den kan styras från här uppifrån. Men... ja, jag ska gå upp här först. Så vi ser. Här uppe, här ser ni i väggen, har jag gjort ett litet styrsystem. Så här kan man sätta igång transporten. För att allting du lägger ner här, det kommer komma upp här. Så allting du grillar där kommer hamna i den här. Och respektive den här då, ifall du vill ha dubbla kister. Jag har lagt två kister på varandra så här, bara för att man ska kunna grilla två dubbelkister åt gången. Så det är verkligen en massugn. Och den i mitten här är för kol. Så ifall det är slut på kol i systemet så är det bara ta och plocka in lite och lägga ner den här. Och ifall det är kol slut så lyser den här, eller släcks den här lampan. Vilket den är släckt. Så det kanske är slut, inte säker. Det är antagligen släckt, eller det är antagligen slut då. Och här har vi också lite mer lampor. Den här är sätt igång transport. Det betyder att den fraktar upp grejer till den här kistan. För att vårt fraktsystem går där nerifrån. Så att vi är tvungna att frakta det uppåt. Så det här gör, den här sätter igång transporten uppåt. Så att den kan frakta upp grejer. Och det här har vi tre stycken varningslampor. Och det här är ifall de har kloggat till 10%. Jag använder ordet kloggat, jag vet. Det är clogged på engelska egentligen. Jag sökte upp det på Google.
Okej, okay. jag vet så många som kommer skriva i kommentarerna nu. I alla fall, jag sökte upp det på Google. Och det var en enda person jag kunde hitta som hade använt ordet kloggat med K. Så jag tänkte, ja men då är det värt att använda det. Så här är jag ifall jag har helt enkelt täppt till, om ni inte vet vad det betyder, täppt till. Om det är täppt till 10%, om det är täppt till 50% och ifall det är täppt till 90%, då måste du verkligen klicka igång den här transportgrejen. Ifall den är kloggad till 90%. Och där uppe är en varningslampa som kollar ifall transporten fungerar. Så, till exempel nu då. Om jag skulle gått hit och hämta lite sten. Kan hämta lite i den här. Jag ser ju fort det går förresten att grilla till exempel en stack. Så slänger jag in en stack. Ja, det, just det kan vi inte se för att det är kloggat redan. Men då ser vi att den tar ner allting. Vi behöver inte kolla hit bort, men vi kommer se här borta att alla de här ugnarna kommer starta exakt samtidigt. Förutom sista, på grund, jag gissar bara det på grund för att det är helt... nej, det är sant. Det är inte täppt där. Det är för många här i, tror jag det. På grund av... Jag är inte säker faktiskt. Den är liksom, den är precis som alla andra. Men den vill inte vara som alla andra. Det är lite weird. Jag märkte det förut. Det var en ugn här i mitt också som var paj förut. Men den kunde jag fixa. För det var bara sten som hade hamnat i systemet. Sten som hade hamnat i systemet. Alla de startar i alla fall samtidigt. Förutom en i detta fall. Men alla ska starta samtidigt. Och sen när de är klara med en. Ja, då lägger de in en ny automatiskt. Fast i detta fall då så fanns det inte tillräckligt för att lägga i där. Så i princip. Där har den grillat en stack sten. Och så skickar den ut det här. Och så här är kloggsystemen. Den här kollar ifall jag har kloggat upp till den här nivån. Det har det inte. Den här kollar ifall jag har kloggat upp till 50% nivån. Och det har det. Så den är fylld här. Den är fylld där. Den här kistan är fylld. Och den här kistan är fylld. Så den är snart uppkloggad till sista då. Kloggar den mer än in hit. Då är det liksom. Då är det akut. Då måste du göra någonting åt det. Antagligen bara sätta på transportspaken. Så, vi sätter på transportspaken här. Sådär. Då ser vi att den börjar jobba. När varje gång den där lampan blinkar så skickar den ett item igenom till kistan. Så jag tror de synkar nästan till ganska bra. Så nu kan jag se att den är igång. Jag kan se att den fungerar via lampan. Och vi kan se att det börjar spruta upp objekt här i. De kommer egentligen upp hit upp först. Och sen skickas de ner via den här till dit. Så att den kan fylla båda kistorna. Så helt enkelt, jag behöver aldrig kolla det här borta överhuvudtaget. Utan det här är hela ugnen i princip. Jag hade också tänkt att koppla de här lådorna direkt med hoppers under till. Direkt till maskinen. Så man bara kan klicka igång en spak så bara tummer den alla de här lådorna liksom. Rakt in i maskinen. Så man kan massgrilla på väldigt hög nivå liksom. Just nu går det ju bara att dra lägga här då. Men det fungerar bra. Jag har en sätt igång transportgrej på grund av att det är en time eller det är en puls där bak som tickar hela tiden. För att få upp de här grejerna. Jag kan till och med visa den faktiskt. Här nere har vi. Det är en puls här som tickar upp alla de här grejerna i droppers. Så de åker upp igenom de här. Det är fyra stycken fastnat. Den här är kloggar också. Det är första kloggpointen här. Så den där, om den här är fylld. Då kollar den första 10% här. Så den här vill man inte ha igång hela tiden för att den drar resurser på servern. Så därför har jag en avstängningsknapp där. Jag skulle kunna ha en automatisk sån så att så fort det är liksom objekt eller items i röret så skickar den upp det direkt automatiskt. Men jag har inte kommit så långt än. Men här kan vi i alla fall se hur det fungerar. Och... kloggningen till 50% lär ju inte ge av sig förrän jag fixar det här problemet. Kanske vi borde göra. Meningen med det här stället är i alla fall att allting ska vara så automatiskt som möjligt. Och helst så mycket automatiska grejer som möjligt också. Så det här systemet skulle jag helst vilja ha i princip hela automatiskt. Och den här ugnen är ju i princip hela automatiskt nu. Du kan tanka den här ifrån och grejer. Den verkar fortfarande inte vilja
ha, eller vilka jag fortfarande vill ha mer kol och det verkar bränna mycket kol. Det här lägger vi här. Så kan de fortsätta grilla. Här tar vi ur här. Nej, inte. Sen måste jag också skaffa en transport upp dit också till det här systemet. Så att man kan lägga in direkt i sorteringssystemet igen. Om man slipper gå upp dit och göra det. Åh, nu ser vi att den blinkar igång. När den blinkar så här, det betyder att den håller på att fylla sista ugnen. Och nu lyser den. Så nu är den helt fylld på kol. Så det är gött. Då kan vi lägga tillbaka den kolen faktiskt. Så vi har någon kol över. Den här slukar verkligen kol. Så hårt det går. Så här ser vi systemet jobba helt. Helt enkelt, det här är min ugn. Jag behöver aldrig någonsin gå ner dit egentligen. Vilket jag tycker är ganska coolt så sätt. För då kan man, jag kan designa min ugn hur jag vill. Och det ser verkligen ut som en sån här massugn också. Det ser inte ut som bara en vanlig sån här jävel liksom. Som bara ligger någonstans. Jag vet inte hur snabbt det går. Det går snabbare än vanligt, Jerry. Alltså den grillar i den här hastigheten, Jerry. Så att det är ju ändå i princip alltså ja, en 2 sekunder kanske. Det. 2 sekunder. Ja, någonting sånt. Den grillar lite långsammare än det här. Ifall det inte skulle varit sten redan i systemet. Om den här sista lampan inte skulle lysa överhuvudtaget så skulle den grilla lite långsammare än det här. Men det är ungefär samma ändå. Så den är ganska snabb. Så den är snabb i stora mängder. Däremot tar det lite lång tid för den att åka ner dit. Alltså om den skulle grilla typ en sten. Så skulle den behöva åka ner hela vägen dit. Grillas. Och sen åka upp hela vägen och gå igenom transportsystemet och grejer. Vilket skulle tagit längre tid än en vanlig ugn. Men jag tror så fort det är en stack åtminstone så tror jag du tjänar tid på det. Nej, knappar vi inte vet vad de ska göra än. Oj, vad konstigt jag sa det. Okej, vi kommer hit. Jag kommer. Jag har fixat till min källare.